Oj, yeah. Okay, people are scared. Something's happening. The police guy standing there, he seems pretty Yeah, definitely, but I would be in... Men de kollar inte bak, they're not looking backwards, so... I guess people are afraid of cars in general right now. Yeah, people are playing it safe. Again, I would do. Och det där är på riktigt liksom. Vad kommer den där? Vad gör de? Det där är ju journalister. Nej, det där är bombvästar och grejer.